Hur kommer du ihåg alla de här detaljerna? Stadsfiskalen, planarkitekten, Bertil, Magister Winqvist. Ja, alltså det är olika metoder. Det är olika, det är olika metoder. Bertil och Magister Winqvist kan jag drömma om på natten, så det är inga problem. De andra sakerna har jag ju haft olika hjälp med. Det finns arkiv och framförallt min stora arbete, och det tog mig ganska lång tid, det var att läsa varenda nummer av Stockholms läns och Södertälje tidning från 1938 till 1960 i Kungliga bibliotekets mikrofilmsarkiv. Och det var en tidsmaskin för mig. Det var nog makalöst att läsa det här och på något vis få mitt liv och min tid beskriven dag för dag i en sån tidning. Och det var så mycket som, jag ska inte säga mycket, överraskade mig, men som gjorde så mycket levande. Julia nämnde det här med kostymljuden. Det var ju också sådana artiklar jag hittade i tidningen från kriget, där man fortfarande skrev om kringresande kostymljudar på landsbygden och klädljudar och varnade folk för att öppna dörren därför att de söp folk fulla och lurade dem på massa pengar för de sålde. Ja, det var mycket sånt. Annat som överraskade mig var hur mycket som faktiskt stod i en lokaltidning om vad som hände i Polen. Det stod inte, alltså det stod 3 miljoner judar beräknas ha omkommit i Polen. Står det på första sidan hösten 1942, det är tidigt. Och bredvid står det att, alltså det är en sån här liten notis bara, lite stor är den. Och så fortsätter livet i Södertälje i övrigt som alltid. Och mycket av den här historien med kungen och drottningen, alltså med Juliana och Gustav den VI, det kommer jag ihåg. Men jag kommer ju inte ihåg det med Daimlen, och det läser jag i tidningen, det kopplar jag upp i tidningen. Alltså, det finns en växelverkan, mina egna minnen och de här läsningarna. Och sen mycket av de andra dokumenten finns i Riksarkivet, och det finns lite här också. Församlingens arkiv. Så att, jag håller på lite. Fråga här. Ja, tänk att jag har det. Jag har tre döttrar och 6 barnbarn än så länge. Ja, men jag har ju samlat på mig, så de fick allting som ketchupen i flaskan, så de fick den här boken. Så har det nog varit. Jag har nog, alltså, de har ju pratat med mamma en del, och de vet ju i stora drag naturligtvis vår familjs historia, men inte på det här sättet. Och sin farfar tror jag inte de hade mycket kunskap om. Och de, så att, för dem har det här också varit väldigt omtumlande. Även för min syster, kan jag säga. Ja, det gör de. Det gör de naturligtvis, men de är ju... Vi får se. Det kanske har djupverkat det här. Jag tror att det har det. Så att, det kommer nog undan för undan. De är vuxna, det måste jag göra, som sagt. Säga, som har lite annat att göra. Ta hand om sina barn till exempel. Jag tycker jag fastnade för det du beskriver om att hur länge, eller hur man kan orka vara en överlevare. Men till slut så går det inte när man inte har några omkring sig. Mm. Du har läst boken? Ja, ja, jag hörde. Och det fastnade jag för. Vad sa du? Ja, det fastnade, det var starkt för mig. Ja. För så finns det säkert människor omkring oss idag som kommer ifrån situationer runt om i världen. Som inte det som jag skriver om, och som jag tror kan vara lite generellt, eller jag tror att det är det. Att människor som kommer med ett fruktansvärt traumatisk bakgrund, som fullkomligt har kullkastat hela deras tillvaro, och som då måste försöka leva vidare, oftast i ett nytt land, de har ett behov av att få sig bekräftade av människor som vet vad de har varit med om. Och det är klart att de kan... Har de en befinner som en liten större grupp, så vet de det inbördes, så de kan prata om det. Men de vill också att världen ska veta. Alltså alla ska förstå vad det är som har hänt.
Och det som hände mina föräldrar, kanske därför att vi var en så liten stad, det var att det fanns ingen som brydde sig eller intresserade sig eller förstod, kanske snarare. Förstod det nog rätt då. Man kunde inte föreställa sig detta. Och jag tror att man i längden, om man inte får sig bekräftad eller på något vis får också världen att lite själva i sina grundvalar när den ser vad som händer, då blir man ganska ensam. Jag tror de blev ganska, jag tror många överlevande är och förblir väldigt ensam i sig själva. Det syns inte, de kan vara framgångsrika och ser ut att ha klarat sig bra, och många gjorde det och många har gjort det. Men jag tror som alla finns denna känsla av främlingskap och ensamhet. Den tror jag aldrig, den försvinner aldrig. Och speciellt vet jag att på ålderns höst så kommer ju skuggorna i kamp nästan allihopa. Därför att de har ju hela tiden hållit sig i det. Hållit undan för dem genom att röra sig framåt i livet. Skapa någonting. Sätta barn till världen. Men så där, jag tror att det är väldigt viktigt för dem att vi ser eller försöker förstå vad det är de berättar. Och känner på något vis med dem så gott det går. Där har vi en fråga till. Ja, har mamma hanterat traumat? Ja, det har hon gjort, uppenbarligen. Därför att, och jag tror att mycket hade med det faktum att hon hade att ta hand om, ensam ta hand om två barn. Jag tror det gjorde en tigrinna av henne. Hon var tvungen att bli fruktansvärt stark. Och det tror jag var hennes sätt att hantera detta. Att gå genom livet så här. Nu är hon väldigt glad och rolig, min mamma. Så det är ingen hårding på det sättet. Men jag tror att hon var tvungen att göra detta. För det var ju för henne, det var ju en katastrof. Det är klart att det var. Det var ju detta som inte fick hända. Och så hände det. Och det var, tror jag, det som till sist tvingade henne att leva vidare. Som sagt, det. Och det gjorde hon. Jag menar, hon har dragit igenom två barn genom livet. Det har inte gått så illa för någon av dem. Till det yttre, får jag väl säga.